Jag heter Adam, jag är 39. Gift med en fantastisk kvinna. Kom. Ska jag få dig att tänka på något annat? Just nu så försöker jag och min fru att få barn. Jag är steriliserad, men det vet inte hon. Men du ska aldrig undervärdera kapital, energi och mindre arbetskomplexer. Så alla tror på, det är att pengar som egentligen är inne där. Alltså, hvis du bara hade varit dig själv, och då menar jag inte den tillärte versionen. Ganske interessant eksperiment.